32, 11 löser kohonerna exakt, så vi behöver ingen miniräknare betyder det. Så A, 2x upphöjt till 2 är lika med 30. Så dividerar vi det med 2, dividerar vi med 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 15. Sen tar vi ruten ur, Så har vi x är lika med positiv, negativ, ruten ur 15. Så x sub 1 är lika med ruten ur 15, x sub 2 är lika med ruten ur 15, men det är negativ. Okej? Okay? Detta b. Skulle vilja ha en annan penna, men här uppe. B. Okej? Okay? X upphöjt till 2, dividerat med 4, är lika med 36. Det finns två sätt ni kan göra här. Ni kan ta ruten ur till båda nu. Här. Direkt. Så har vi x dividerat med 2, är lika med 6. Och sen multiplicerar vi båda med 2. Så får vi x är lika med 12. Men om ni vill inte göra på det sättet så finns det ett annat. Så har vi x upphöjt till 2 dividerat med 4 är lika med 36. Om vi multiplicerar båda delen med 4. Med 4. Får vi att x upphöjt till 2 är lika med 6 gånger 4, 4 gånger 6 är 24. Så och sen 12 plus 2 är 144. Och ruten ur till båda led. Så har vi x är lika med positiv, negativ, 12. Det är den som jag har glömt där. Positiv, negativ, 12 där. Så har vi x sub 1 är lika med positiv 12. X sub 2 är lika med negativ 12. Ja, det går att göra på det här sättet också. Men kanske ni är lite mer förvirrad på det här sättet som jag har gjort först. Den andra sättet är ni van med. Nu ska vi titta på C. Där är grön färg. Där är 4, x upphöjt till 2. Och där är 12 är lika med 20. Vi subtraherar båda led med 12. Vi börjar hela tiden med positiv och negativ. Så har vi 0 där nu då. 4, x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 12. Och det är 8. Dividerar vi båda led med 4. Har vi x upphöjt till 2 är lika med. Är lika med 2. Tar vi ruten ur till båda. Har vi x är lika med. Tar varandra. Positiv, negativ, ruten ur 2. Så x sub 1 är lika med. Ruten ur 2. X sub 2. Är lika med negativ ruten ur 2. Det. Skriver här det. Oj, det var långt. 2x upphöjt till 2. Och därmed 3x upphöjt till 2. Så det här är med 8,5. Är lika med 22,75. Ja, så har vi 5 om vi adderar båda led med 8,5. 50 där. Den här är 0. Så har vi 5x upphöjt till 2. Är lika med, vad blir det? 5, 2, 13. 33,25. Dividerat med 5. Dividerat med 5. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med. Är det så? 2. Nej, det här är fel. Nu ser jag att det är fel. Fem. 12. Det blir 11. 31,25. Okej. Okay. Så har vi 6.
Ett där, två. Två där, fem. 6,25. Och 6,25, 625 är 25 upphöjt till 2. Så det kan jag tänka att det har någonting att göra med. Och naturligtvis ni kan använda min räknare. Det kan vara 2,5. Positiv, negativ. Inte det kan vara, det är det. Men jag vill bara visa att det är sant. 6,25 rutan ur. Det är 2,5 som jag sa. Därför att 25 gånger 25 är 625. Det får man lära sig när man har jobbat med matte länge. Så x sub 1 är lika med 2,5. X sub 2 är lika med negativ 2,5. Det är svaret, där är svaret, där är svaret och där är svaret.